Nu ska det bli lite presidentutbildning. Jag vet att ni kan väldigt, väldigt mycket redan nu, men i distriktet så har vi samlat ihop lite information som vi tycker kan vara användbart för inkommande presidenter. De där bitarna tänkte jag gå igenom idag. Vi ska titta lite grann på Rotarys syfte. Vi kommer att prata en del om medlem, klubb och distrikt, vad vi kan förvänta oss av dem och vilken hjälp vi kan ha. Vi ska titta på strategiarbetet och Rotary Action Plan som Hanneli redan har varit inne på lite grann. Vi kommer också att titta på ditt uppdrag som president det kommande året. Likaså projekt. Är det bra att ha dem? Måste vi ha dem? Och sen ska vi titta lite grann på vilket utbildningsstöd som finns inom distriktet som ni kan dra nytta av. När vi börjar med Rotary syfte och lite bakgrund, det skadar alltid med lite rotariana. Under Rotarys första årtionde så fastställde medlemmarna någonting som man kan kalla för vägledande principer och som utvecklades till det som vi nu kallar för Rotarys syfte eller the object of Rotary. De lade till främjande av fred 1921, för det fanns inte med då 1905. Och de har också reviderat de här texterna lite grann, bland annat 89 och 95, så att det blivit mer könsneutralt. För det var ju en liten gubbklubb i början, får man väl säga, om man ska raljera lite grann. Det finns fyra stycken olika syften, och ni ser ju här, jag har highlightat lite grann vad det handlar om, men det handlar för det första om personliga kontakter. Och våra personliga kontakter är ju ett medel för oss, en möjlighet för oss att kunna göra gott. Det handlar om höga etiska standarder, såväl i vårt affärsliv, vårt yrkesliv som privat. Serviceidealet, som är ett rätt krystat svenskt ord, men det handlar om att vi som människa, som yrkesperson eller som medborgare ska göra gott. Och sen har vi det fjärde då, den internationella förståelsen, och mycket handlar om fred. Och även om din klubb kanske inte lägger tonvikten på alla de här principerna, så är det ändå viktigt att förstå dem för att sätta sitt eget medlemskap i perspektiv och få då kännas meningsfullt att vara en del av den här organisationen. För som vi vet, det finns många andra organisationer där ute, men det finns ju någon anledning till att vi just har valt Rotary att engagera oss i. På samma sätt som andra organisationer så har såklart Rotary också några kärnvärden, våra core values. Och våra kärnvärden inom Rotary är gemenskap, integritet, mångfald, hjälparbete och ledarskap. Och de där orden lösryckta säger ju inte så mycket, utan de där sätts in i ett sammanhang, och den svenska översättningen blir att gemenskap och global förståelse betyder att vi bygger livslånga relationer. Etiska normer och integritet, det betyder att vi infriar våra löften, vi håller vad vi lovar. Mångfald, vi förenar olika perspektiv och olika synvinklar. Och sen har vi naturligtvis det vi väldigt mycket bottnar i, alltså vår yrkesexpertis, hjälparbete och ledarskap. Alltså vi tillämpar vårt ledarskap och kompetens för att lösa sociala frågor. Ett sätt att hjälpa till. 1932 så togs fyrfrågeprovet fram av en kille som hette Herbert Taylor. Han hade ett stort aluminiumföretag i Chicago. Men han hade och såg etiska problem bland sina säljare. Det handlade lite mer bara att sälja och kanske inte vara så etisk. Och då tog han fram ett fyrfrågeprov som han gav i organisationen och såg vilken skillnad det gjorde. Han var medlem i en Rotary-klubb i Chicago, och han blev också RI-president 54-55. Och det här fyrfrågeprovet så har Rotary antagit, och det ska fungera som en etisk vägledning. Och den ska fungera för oss som rotarianer både i vårt privatliv och i vårt yrkesliv. Och de fyra frågorna som vi ska ställa oss, det är det sant? Är det rättvist mot alla som berörs? Skapar det samförstånd och bättre kamratskap? Och är det till fördel för alla berörda? Jag skulle vilja säga att det är inga dåliga frågor om man kan säga ja på allt det där. Och kan man säga ja på allt det där, ja, men då ska man göra en affär. Eller då ska man genomföra ett projekt. Eller då ska man göra en handling som man har tänkt att göra. Det där var lite grann om bakgrunder, och mer bakgrunder rotariana, det kommer jag tillbaka till lite senare idag när det gäller vår Rotary Leadership Institute, RLI.
Vi kliver över lite grann och tittar på medlem. Hur kan en medlem, du, bidra till Rotary? Ja, det handlar naturligtvis om att man kan bidra med idéer och förslag. Och en stor del för oss, det är liksom vår dyrbara tid. Men den har vi ändå valt att lägga på den här organisationen. Så du kan bidra med din tid. Du har väldigt mycket expertkunskaper, både från ditt yrkesliv men kanske också intressen privat. Använd dem för Rotary. Det går också att bidra med medel. Vi har ju olika insamlingsmöjligheter, både i klubbarna under klubbtid, men man kan även gå in på rotary.org och göra donationer i olika områden som man tycker. Det handlar naturligtvis också att vi som enskilda medlemmar ska vara med och skapa god stämning i klubben. Och det handlar också om engagemang. Och det handlar om engagemang kanske inte bara för att det ska vara kul i klubben, utan det handlar om engagemang för Rotary syfte. Och tittar man på det här med engagemang så vet vi säkert som har varit med i Rotary ett tag att ju mer man ger in till Rotary, desto mer ger det faktiskt tillbaka. Ju fler aktiviteter du deltar i, ju större blir också ditt nätverk. Innan man har varit kanske på sin första distriktskonferens så är ju Rotary-världen kanske ganska liten. Men bara det att ta steget och vara med på distriktskonferensen så lär man känna fler rotarianer. Och steget är också lättare att besöka andra klubbar. Och ju större engagemang och kunskap, desto roligare blir det faktiskt. Och en viktig del som togs fram här av en RI-president för ett antal år sedan, han betonade väldigt, väldigt mycket det här med att ta med familjen i aktiviteterna i klubben. Och tänk också på det som president, när ni under ditt rotare i år ska göra programpunkter. Se till att det är attraktivt också för familjemedlemmarna så att vi får med oss dem. För då får vi också större acceptans som rotarian att lägga tid, den dyrbara fritiden, på Rotary. Vill man medlemmen och går in på klubben. Klubbens syfte, ja, varför är vi en Rotary-klubb? Varför sysslar vi med det vi gör? Det finns ett dokument som revideras var tredje år utav lagrådet, och tidigare så hette den här publikationen Procedurhandboken, och som ni ser så är den senaste versionen ifrån 2022 och den har bytt namn. Den heter Procedurmanual numera. Syftet, paragraf 3 för Rotary-klubben. Det är, och det här är ett syfte som gäller alla Rotary-klubbar. Har ni skrivit någonting annat som går stick i stäv med det här så gäller inte det. Utan det här är någonting som gäller för alla klubbar. Syftet med den här klubben, det är att arbeta mot Rotarys syfte. Så vi kan alltså inte hålla på med vad vi vill, utan vi ska följa Rotarys syfte. Vi ska också genomföra framgångsrika serviceprojekt. Och de ska vara baserade på de 5 servicegrenarna. Här kom det också ett nytt ord, servicegrenar. Tidigare så har det här kallats för tjänstegrenar, de 5 tjänstegrenarna som ni kanske kommer ihåg. Men de har bytt namn nu på svenska och heter då servicegrenar. Men se alltså på punkten B, vi måste genomföra serviceprojekt i klubbarna. Vi ska också bidra till att föra Rotary framåt. Genom att stärka medlemskapet. Så här gäller det att man som klubb också arbetar aktivt med att stärka medlemskapet. Och det är ett sätt för oss också att inte tappa medlemmar. Vi ska också stödja Rotary Foundation. Det är klubbens syfte. Vi kan inte välja bort Rotary Foundation om vi nu skulle få för oss det. Så vi måste stödja det. Jag vill bara lägga en liten parentes, jag brukar ta upp det, och det är att man får inte ha någon tvingande avgift till Rotary Foundation. Ni får till exempel inte lägga in den i den årliga medlemsavgiften och ta ut lite extra pengar där och lägga till Rotary Foundation. Det är inte tillåtet, utan det ska vara frivilliga medel. Men Rotarys syfte, det är att klubbarna måste jobba för att samla in medel till Rotary Foundation. För det är ändå våran möjliggörare, det är våran motor. Som gör att vi kan göra gott lokalt och globalt. Och sen handlar det också om klubben att man ska utveckla ledare bortom klubbnivån. Det är klart i det nära perspektivet, då vill vi ju se till att vi har funktionärer som gör ett bra jobb på klubbnivå. Men det handlar också om att vi måste hjälpa till att Rotary fungerar på distriktsnivå och högre upp. Och ju mer man ger, desto mer ger det tillbaka.
Jag har lagt in lite grann här om att den har bytt namn, då att den heter procedurmanual och att vi inte har 5 tjänstegrenar längre på svenska utan det heter 5 stycken servicegrenar. Den här procedurmanualen, den finns att ladda ner på vår hemsida. Så att gå in där och ladda ner den. Den finns också som tyckt version som man kan beställa. Men den duger alldeles, alldeles utmärkt att ha nedladdad digital. Och är det så att ni vill ha någonting på papper så ja, skriv ut det. Medlemmarna, det gäller att behålla befintliga medlemmar. Det handlar också om att starta nya klubbar och rekrytera mer medlemmar. Men det handlar också om att vi måste tänka utifrån de gamla ramarna. Det finns helt nya typer av klubbar och det är bara att gå in och läsa på. Man kan ha satellitklubbar till exempel. Så att man har, om man har ett gäng i en klubb som går igång på kanske en viss inriktning så kan de fortsätta vara medlemmar i klubben men man kan skapa en satellitklubb och öka engagemanget därigenom. Eller att man ser att man har en grupp på några personer som skulle kunna bli medlemmar i Rotary men som är kanske lite tveksamma och de har ett speciellt intresse som ligger i linje med Rotary. Ja, men gör en satellitklubb och koppla den till klubben. Det handlar också om att tillhandahålla utbildningar och informera om det som vi brukar kalla om rotariana. Vad Rotary står för och vad handlar det om och varför är jag medlem? Se till att skicka till exempel medlemmar på RLI-utbildningen. Jag kommer tillbaka till det lite längre fram. Det finns ju också ett uttryck hos oss inom Rotary och det är each one bring one. Tänk om alla medlemmar i klubben skulle se till att rekrytera ytterligare en medlem. Det skulle ge en otrolig effekt. Det kanske inte är så att man behöver göra det varje år. Men att man ändå har det i tanken och har det också i era program och veckomöten. Tala om det här. För att vi måste ha en tillväxt i klubbarna. Som jag var inne på, det handlar om att förändra och förnya. Och det finns en hel del nya typer av klubbar. Det gäller att vi anpassar klubben och aktiviteterna till dagens samhälle. Det har förändrat sig och det kommer att fortsätta förändra sig. Rotary har funnits i över 100 år. Rotary har förändrat sig under de här gångna 100 åren, dryga 100 åren. Och vi kommer att behöva anpassa oss också längre fram. Unga yrkesverksamma kan vara medlemmar både i en Rotaraktklubb och i en Rotaryklubb. Så var det inte tidigare, men numera sedan något år tillbaka så kan man vara medlem både alltså i en Rotaraktklubb och en Rotaryklubb. Så har ni Rotaraktare som ni kommer i kontakt med och så vidare, men försök att värva dem till er klubb. De är ju redan engagerade för vårt syfte och för vår sak. Det gäller också att planera möten och ta hänsyn till på vilket sätt medlemmarna kan vara med. Det kanske inte fungerar att bara ha kvällsmöten framgent eller bara ha lunchmöten om det är nu så. Man kanske behöver variera sig lite grann och ha en blandning av morgonmöten, lunchmöten och kvällsmöten. Det gäller hela tiden att prova något nytt. Det gäller också att vara ett komplement och inte en konkurrent till familjelivet och yrkeslivet. Utan man måste försöka få ihop det här så att det här drivs framåt tillsammans. En framgångsrik klubb då? Ja, vad säger studier? Rotary International har gjort många, många undersökningar och tittat på framgångsrika klubbar och de som har varit riktigt framgångsrika. Och det finns några gemensamma nämnare som man har sett där. Och det vore ju dumt om inte vi som presidenter i vårt kommande år tar lite nytta av det här. Det handlar om att man behöver ha meningsfulla projekt. Och vi kommer tillbaka till det som jag var inledningsvis. Alltså projekt är någonting som man inte kan välja bort. Det är ett av syftena med att det finns en Rotaryklubb och att din klubb faktiskt finns. Så att se till att ha en eller flera projekt. Delta gärna i de här gemensamma, distriktsgemensamma projekten som vi genomför. Men projekten, det som händer, alltså doing i Rotary, det är i klubbarna. Det ligger inte på distriktsnivå eller zonnivå.
eller Rotary International nivå. Det ligger i klubbarna, det är där saker och ting ska hända. Framgångsrika klubbar har också visat sig att de är öppna och villiga att prova nya idéer. Och det gäller, som vi var inne på tidigare också, att skapa flexibilitet när det gäller närvaro och möten. Försök att få engagemang i klubben och få engagerade medlemmar. Låt några medlemmar vara lite grann lokomotiv och draghästar och lyft fram dem, beröm dem och få andra att titta på dem. Berätta också om Rotary. Se till att ni på veckomötena, kanske inte varje veckomöte, men i alla fall regelbundet, pratar om Rotary, syfte och vad det står för. Och ha kunskap internt och gör PR externt för Rotary. Och så ska vi inte glömma heller det som Hannele ofta är inne på. Se till att ha kul i klubbarna. För det är då man får engagemang. Det handlar också om att vara lite strategisk, och det finns faktiskt mycket material kring strategisk planering för en Rotary-klubb. Sätt upp mål som gäller 3-5 år framåt. Det ska handla om medlemskapet, det handlar om vilka projekt man har, om Rotary Foundation och ledarutveckling. Och de här målen, de ska omfatta strategier som gör plats för flexibilitet och lite nytänkande. Och som alla andra planer så kan man inte bara skriva dem och sen titta efter 3-5 år hur det gick, utan det gäller ju att man uppdaterar dem hela tiden. Inom RLI så har vi ett kursavsnitt som handlar om just det här med strategisk planering och hur man kan använda sig av olika verktyg som finns. Programmen på klubbmötena, ja, bättra på Rotary-kunskapen som jag var inne på. Skapa engagemang kring de projekt som ni väljer. Och naturligtvis så ska ni i er klubb skapa projekt som är engagerande för just era medlemmar. Öka medvetenheten om lokala och globala frågor. Alltså titta både lokalt, vad kan Rotary-klubben göra i lokalsamhället, men också titta globalt vad man kan göra för att skapa engagemang. En sak som jag har sett som vi har misslyckats med ett antal gånger, och det är att ta hand om nya medlemmar som kommer in. Och ni känner säkert till ett av tipsen, men det är ju att inte bara ta in en medlem utan åtminstone två åt gången, så att de kan kroka arm med varandra som nya medlemmar. Och ta hjälp av den digitala tekniken. Vi har ändå blivit mycket, mycket bättre de här sista pandemiåren. Dra nytta av det. Och sen ska vi titta lite grann på distriktet. Hur kan distriktet stötta klubben? Ja, vi kan ge vägledning i frågor om medlemskap och olika projekt. Vi kan också sammanföra frågor som klubbar har. Vi kan också ge möjlighet att utveckla just ledaregenskaper och serviceinsatserna genom distriktskommittéerna. Vi kan framföra information om Rotary till klubbkommittéerna och till medlemmarna. Vi samordnar RIS och Rotary Foundations program. Och ni kan också som klubb söka stöd hos vår distriktssupport i vår zon i Zürich. Och där har vi en kvinna som heter Sari, och hon är svensktalande. De är jättesnabba på att återkoppla till er. De är fantastiskt kunniga. Så att dra er inte för att kontakta Zürich om ni vill. Ni kan naturligtvis vända er till distriktet också, men vänd er till dem i Zürich också. De är superduktiga. Det finns också såklart presidentsamråd ute i våra olika städer. Och det är ett samarbete mellan klubbarna. Klubbarna byter information med varandra. Och ni får naturligtvis också stöd ifrån både guvernör men också de assisterande guvernörerna som Hannele presenterade innan. Och sen ska vi titta lite grann på action plan som Hannele var inne på. Och det här är alltså vision statement i den action plan som gäller ifrån Rotary International. Och den svenska översättningen, det är att vi går samman för att skapa varaktig förändring. Det är alltså våran strategi. Det är visionen för oss i Rotary och Rotary International. Och utvecklar man den här meningen så blir den att vi ser en värld där människor går samman för att gemensamt skapa varaktig förändring i alla länder, i våra lokala samhällen och även hos oss själva. Så det här är visionen för oss. Och det finns tre stycken viktiga punkter att lyfta i visionen, och det är att medlemmarna är nyckeln.
bjud in familjen också i det här och engagera unga yrkesverksamma. Och återigen, det Hannele är inne på, se till att ha kul. För det gäller att jobba med inspiration och motivation som Hannele var inne på. Det där var vår vision. Hur går vi tillväga då? Ja, Rotary International har tagit fram 4 stycken prioriteringar som man kallar det för. Och den första prioriteringen, det handlar om att öka vår genomslagskraft. För man säger att rotarianer är effektiva problemlösare. Och Rotary International har satt upp ett antal mål för att öka vår genomslagskraft. Det handlar om att utrota polio och utnyttja framtidsmöjligheterna kring det. Fokusera på våra program, vad vi har att erbjuda och förbättra vår förmåga att uppnå och mäta effekterna av vårt arbete. Hur kan klubbarna bidra till det här då? Ja, det finns några olika tips där. Vi kan utveckla en strategi i klubben, alltså den strategiska planeringen. Gör en samhällsbedömning, alltså finns det någonting i lokalsamhället som man skulle kunna behöva jobba på, där vi kan få genomslagskraft på lokal nivå. Det gäller också att fokusera, granska klubbens aktiviteter och lägg mer tid på aktiviteter som ger verklig effekt och som faktiskt gör skillnad. Och uppmuntra också klubben att fira långsiktiga arbetet. Avsätt lite grann er budget också för att ha lite kul. Fira det där. Kör en extra dessert någon gång ibland när ni har gjort någonting bra i era projekt. Den andra prioriteringen som finns i vår strategiska plan, det är att öka vår räckvidd. Och man säger, eller vi säger att rotarianer aktiverar och inspirerar varandra. Och där har Rotary International också satt upp ett antal mål. Det handlar om att växa och få fler typer av medlemmar och mer delaktiga medlemmar. Skapa nya kanaler för att ta sig in i Rotary. Göra Rotary mer öppen och attraktivt. Ni minns säkert att för lite drygt 10 år sedan så höll vi inte på med PR överhuvudtaget. Det var liksom inte fint nog och idag så inser jag att PR måste vi ju göra, annars så syns vi inte och då finns vi inte. Och öka medvetenheten om vår genomslagskraft och vårt märke, vårt varumärke. Klubbarna då? Ja, se till att sätta mål för att samarbeta med nya grupper i din gemenskap. Använd också Rotarys medlemsverktyg. Det finns resurser att utvärdera klubben och lär dig göra det mer varierat, öppet och vara mer attraktiv. Se till att berätta hur din klubb gör skillnad. Vi gör så otroligt mycket, men vi är inte generellt sett speciellt duktiga på att berätta om vad vi faktiskt gör. För ju mer vi berättar, desto mer syns vi och desto lättare kommer det också vara att rekrytera nya medlemmar som engagerar sig för vår sak. Det handlar om att starta nya klubbar. Och då vill vi också lyfta fram det här med att dra nytta av de här nya flexibla klubbmodellerna som finns när man vill skapa klubbar. För det gäller liksom att få in människor som har olika intressen, olika behov och olika bakgrunder. Och som alltid behöver de nya klubbarna omfamna våra kärnvärden. Och de måste ju också leverera ett värde till medlemmarna. Den tredje prioriteringen i vår strategi, det är att öka medlemmarnas engagemang. Rotarianer strävar efter att förstå andras behov. Och det är så vi som klubbar och rotarianer försöker hjälpa vår omvärld. Vi tittar och försöker förstå och sen då lägga ihop då våra resurser för att kunna hjälpa till. Och RIs mål är att stödja klubbarna så att de kan få mer engagerade medlemmar, ta fram en deltagarinriktad metod för att leverera värde, erbjuda nya möjligheter till personliga professionella kontakter. Och sen handlar det också om att ge ledare och kompetensutveckling. På klubbnivå då? Ja, det handlar inte bara om att fokusera på att få nya medlemmar, även om jag har sagt det ett par gånger. Det handlar naturligtvis också om att bibehålla de medlemmar vi har. Det kanske är läge nu i klubben att börja fråga runt ibland klubbmedlemmarna vad det är som gör att de faktiskt är kvar och hur skulle de kunna bli mer engagerade. Försök och nå ut till de medlemmar som ni inte har sett på ett tag. På veckomötena. För det är väldigt lätt hänt att avståndet bara ökar och ökar. Och till slut så tappar vi dem som medlemmar.
Tänk på att alla medlemmar som möter oss, tänk på alla som möter oss är en möjlig medlem. Och be dem komma med och titta på vad vi gör för någonting. Det finns också fråga medlemmarna vad de verkligen har, som jag var inne på. Och använd också utbildningsplanen i Learning Center. Och Learning Center finns på rotary.org. Där kan ni gå in och där finns det väldigt mycket man kan ta del av. Och ni kan gå digitala utbildningar och de funkar som många andra digitala. Ni går så länge ni vill eller orkar och sen pausar ni. Och nästa gång ni kommer tillbaka så är det bara att ta vid där ni sist var. Ni måste vara inloggade på rotary.org för att gå in på dem där. Den fjärde och sista prioriteringen, det är att öka vår förmåga att anpassa oss. Och jag var inne på det lite grann tidigare också, att Rotary har anpassat sig i över 100 år och vi måste fortsätta att anpassa oss. Och det är inga problem, säger man på Rotary International, för vi rotarianer, vi är uppfinningsrika och uthålliga. Men det gäller att bygga upp en kultur av forskning och innovation och villigheten att ta risker. Ett annat mål är att förenkla styrning, struktur och processer. Vi är väl många som kan tycka ibland att Rotary inte är så snabbfotade, utan det ligger med ganska långa förändringscykler. Men det handlar ju också om att man får inte svänga för tvärt. Vi är en organisation som har överlevt länge och vi ska överleva längre. Men det gäller också att förenkla. Och det där kan ni också titta i klubben. Finns det någonting som går att förenkla? Se över styrningen för att främja olika perspektiv när det gäller beslutsfattande, säger man från RI-nivå. Och hur kan vi då bidra på klubbnivå? Ja, men håll idémöten, workshops. Det finns olika typer av sätt att jobba. Ni kanske har något som kallas för brasafton. Vet jag, finns det några klubbar? Men se till att ha idémöten så att medlemmarnas engagemang kommer till pass. Och om det känns att det här tar tid, det är svårt att få folk att samlas, ja, men ta hjälp av de digitala alternativen som finns. Sätt undan också pengar i klubben till en idéfond så att det inte faller på att vi inte har pengar för att genomföra några projekt. Så sätt undan lite pengar i nästa års budget så att det finns en idéfond, och berätta om det också till klubbmedlemmarna. Att det finns möjlighet att be om lite pengar för att göra något projekt. Granska och effektivisera era roller och processer i klubben. Kanske måste man till och med gå igenom, okay, vilka roller har vi, vilka funktioner har vi, vad förväntas av de olika funktionerna. Och har ni en sån förteckning, vad som förväntas av de olika funktionärerna, så kanske gå igenom och revidera dem. Kan det här göras effektivare? Och ställ också frågan om varför gör vi det här? Inte bara att vi alltid har gjort så. Och sen upprätta då en plan så att det finns en kontinuitet mellan åren. Så att ungefär som guvernörerna gör otroligt förtjänstfullt, att man använder sig av nyttan från tidigare guvernörer och man tar in också den kommande guvernören. Och på samma sätt är det ju tänkt att fungera i klubbarna. Men ställer frågan, fungerar det så i er klubb och är det effektivt? Men det är ett bra sätt att ta sig vidare. Det handlar om att göra saker och ting tillsammans, och Hannele var inne på det. Den här planen som ni ska skriva ihop över vad ni vill åstadkomma under ert Rotary år. Gör den inte själv, absolut inte själv, för då blir det liksom din egen grej att genomföra också. Gör den åtminstone med de funktionärer du har i din styrelse, men allra helst, gör det tillsammans i klubben. Och återigen, använd digitala mötestekniker. Då kommer ni garanterat att få större engagemang. Ni kommer att få fler som är med. I den här handboken i strategisk planering som finns, det finns det ett verktyg hur man analyserar sin klubb. Den hjälper också till att hitta utvecklingsmöjligheter. Den sätter fingret ganska tydligt på vad min klubb behöver utveckla. Och se till att den strategiska planeringen genomförs och att ni har då årliga mål. Den bygger på att man sätter 3-5-åriga mål. Och där sätter man också, okej, om 3-5 år ska vi ha kommit så här långt, men vad ska vi göra innevarande år? Vad ska vi göra mitt presidentår? Ni underlättar väldigt mycket för er själva. Presidentens uppgifter. Den här presentationen kommer att finnas och skickas till er, och så läggs den ut på distriktets hemsida. Använd den som en uppslagsbok, så jag tänker inte i detalj gå in här, men här har ni lite grann vad som förväntas av er.
Och det handlar om att förbered, utse också ordförande i era olika kommittéer. Har ni tagit bort era kommittéer så se till att sätta in dem. För det finns faktiskt några kommittéer som ni bör ha, som RI rekommenderar att ni bör ha. Man säger inte skall, men man säger bör. Och det finns en anledning till att man bör ha dem. Förstå också distriktets roll och hur de kan stödja din egen klubb. Se till det här med kontinuitet och absolut, se till att ha ett konto på MyRotary. Tänk på att våran svenska Rotary-sida med Clubrunner eller vad ni har för administrativt verktyg och stöd, det är inte samma sak som Rotary.org. Utan se till att ha en användarnamn på Rotary.org om ni inte har det redan. De här fem kommittéerna bör man ha. En kommitté för klubbadministration, en för medlemskap, en för PR, serviceprojekt och sen Rotary Foundation. Så de här fem kommittéerna bör ni ha med varsin kommittéordförande. Registrera klubbfunktionärerna och det gör ni då beroende på om ni har Clubrunner eller Clubadmin. Registrera målen i Rotary Club Central och det gör man på Rotary.org. Och sen gör ni den här verksamhetsplanen som ska till guvernören. Ni har ju också stöd av bland annat en sekreterare. Och en väldigt viktig uppgift som annars kan bli kostsam för klubben, det är att se till att man har uppdaterat medlemsregister. Absolut den 1 juli och den 1 januari. Så dagarna innan det där måste ni verkligen uppdatera. Annars så ni får betala för de som är registrerade vid de datumen. Lite grann här som Rotary-ledare, ja men var förberedd till dina möten, lyssna in, dela med dig av den kunskap både om Rotary och annat som du har. Se till att vara en uppmuntrande ledare, utför och leverera under ditt Rotary-år och framförallt se till att som en dirigent utnyttja hela orkesterns kompetens och möjligheter. Då får ni en riktigt bra Rotary-klubb och ett riktigt bra Rotary-år. Det här med kontinuitet, se till att samarbeta med era företrädare. Släpp dem inte bara för att de går av som president, utan de är past president och finns där också för dig. Se till att skicka medarbetare, medlemmar på utbildningar som distriktet erbjuder. Ett tips är också att ha kommittéordförande som sitter längre än bara ett år. Man får mer effekt i kommittéarbetet om man är aktiv lite längre där. Och se till att göra en här vision och långtidsplan. Nu hade vi tänkt att vi ska skicka in er i några grupper så att ni får träffa varann och prata lite grann med varann. Och frågan som vi vill att ni diskuterar, förutom ni säger hej hej och presenterar er för varann, det är: vad har du för mål med ditt presidentår? Vad gäller klubbaktiviteter, har ni något funderat projekt? Har ni något projekt som redan finns som ni vill arbeta vidare med? Funderingar kring vilka insamlingar ni kan tänka er. Glöm inte bort Polio Plus till exempel som vi var inne på. Och sen den här klubbens långtidsplan. Ja, är det grönt ljus på den? Är den redan uppdaterad? Eller är det lite sådär halvgult? Behöver den uppdateras? Eller finns den inte överhuvudtaget? Då är det dags att titta på det. Så bolla gärna de här sakerna med varann. Då fick ni i alla fall en liten möjlighet att träffa några av era presidentkollegor för det kommande året. Och jag vet att vår inkommande guvernör var med i ett av rummen också. Så det var bonus för någon av grupprummen får man väl säga. Det här var det blocket som vi tänkte ge er som stöd inför det kommande presidentåret. Då tackar jag för mig för den här gången och lämnar över tillbaka till Hannele. Tack så mycket Torbjörn, så matnyttigt och så inspirerande, i alla fall för mig var det. Jag har skrivit massor med anteckningar.